Simon Lindström hittade kärleken i tv i Elvira Svensson i TV4-programmet The Bachelor men kärlekssagan gick i krasch. Jag lyckan var total när Simon Lindström gav den sista rosen till Elvira i årets Bachelor. Men kärlekssagan blev alltså inte långvarig. Enligt paret var det för jobbigt att tvingas smyga med sin kärlek och bara sitta instängda i en lägenhet tillsammans. Och nu kritiserar Simon Lindström tv 4 upplägg. Programmet spelades in i maj och de tvingades hålla kärleken hemlig ända fram till förra veckan då allra sista avsnittet sändes. I programmet FT5 i TV4 så säger Bachelor Simon citat “Jag och Elvira bröt upp i slutet av sommaren. Vi är jättenära vänner idag. Hon är världens mest fantastiska tjej och jag skulle inte byta ut henne mot någon annan. Men det har varit svårt att dejta hemligt. Jag var såklart införstådd med allt när jag sökte och var med i programmet. Men det är svårt att sätta sig in i hur mycket det faktiskt påfrestar att dejta i hemlighet. Bachelors programledare Malin Stenbeck svarar på Simons Lindströms kritik i programmet och säger citat. Jag förstår Simon till 100 procent, vi sitter lite i moment 22. Att vi vill att de här personerna ska hitta kärleken och kunna vårda den och odla en relation som håller i längden. Men vi behöver också vår tid att spela in och med tv så ska det redigeras och det är ett så himla stort projekt. Kärleksagen slutade dock bättre för den andra bärtslön Sebastian Martinsson som delade ut sin sista ros till Ida Nordfors. På sitt Insta-konto delade nyligen Ida den här gulliga videon på de två där hon och Sebastian äntligen fick fira sin kärleköppet tillsammans med nära och kära.